när man vet att folk inte litar på ens så här tider, att man alltid kommer för sent och sådär. Det är när kompisar säger kom ut om de inte står här. De står med här som en idiot istället. Men det är i och för sig mitt fel. I can see across genom hjärtat här. Vänta. Jaha. 9 färs i hjärtat. Snyggt. Tjo. Hej. Hej sent kompisar. How do you do? I'm how good. Det är fan fint väder för en gångs skull. Ja, jävligt nice. Det har man inte sett länge på duben. På, vad säger jag? Länge på duben. Stämmer väl. Mamma, du luktar tuggummi. Jag? Du luktar snus. Thank you. Japan. Jag ändrar på det. Vad är det där? Godis sen i vintern. Va? Godis sen i vintern. Sen i vintras. Sorry. Är det förra ägaren? Jag har ingen har ju sett den här bilen på, alltså... Oj, jag bara juckar. Jaha, jag är inte van med att det är så gungigt. Du, den här är sport. Alltså, är den ens på? Den låter ju ingenting. Den är välvårdad, fräsch as fuck. Ja. Oj. Precis som jag. Du glömde... Jag kan mina gator. Bälte är bra. Urbo! Ja, det är fan sant. Du borde veta. Du med. Borde jag? Du krockar mer röda Volvo än vad jag gör. Fuck! Oh, att jag inte såg den komma ens. Det vi ska göra just nu är att åka till Kevin. Vi ska upp med hans växellåda i hans E91 som han bygger, som jag visade i förra videon. Den med M104 och turbo och allt det där. Så lådan ska upp idag och vi tänkte hjälpa han. Eller mer ringde mig och jag vill vara med. Du kommer inte i skruvklädd. Jo. Men jag är äcklig. Jag har fake klimakol. Eller är de här äkta? Men det här är Puma. Den här är äkta, men den är fake. Det här är nice. Klimakol, bror. Han har med en ratt i mening. Jag ska ha airbag. Tog du upp delarna? Stämmer bra. Fan vad långt paket. Men vadå? Jag tror att det är lite strukt. Nej, vad nu då? Du har inte fattat. Jag har inte kollat så noga. Vi kollar själv. Okej. Okay. Jämför med listan. Fattas grejer, eller? Fan. Jag och Mering var och beställde torredelar till våra... E36-delar till våra två torrar tillsammans. Och, ja, vi får se hur det blir. Vi har köpt lite smått och gott. Och Mering håller på att byta, inte växellåda, koppling på sin E36-a. För att kopplingen börjar ge sig. Så nu tänker jag byta allt. Och... Fast har det skivan så bra. Men stödlager och koppling. Gör det. Downshift. Det här brukar alltid vara rullgrus. Ja, nu ska vi göra sån här carparts reveal. Nej, inte reveal. Vi ska carparts haul. Och det här köpte vi från Trodo. Din, eller hur? Det här är mina som jag plockade upp från Trodo. Den här är öppnad, men det är Bosch. Ja, den stack ut lite här, men det är nog bra. Eko, såklart du köper Eko. Ekologisk broder. Okej. Okay. Okay. Torka blad. Wiper blade. En. Lugn. Jag vill se! Vi öppnar en sak i taget. Ser du? Här sitter det fem såna här. En, två, tre, fyra, fem. Ja. Och tjena kiss and miss. Jag kan inte räkna. Det är... Kolla här. Jag hittar bara fem, Sandy. Jaha. Och vadå? Ska det vara sex? Det är du som har ställt den, inte jag. Nej. Tråkigt. Jag köpte hittade... jag fem? Eller... Nej, det står sex på pappret. Men jävla fitterier! Lägg upp det. Vi letar klart här. Letar klart här. Lägg upp. Oh! Det är två. Det är väldigt två. Jävla. Två här. Men jag har för mig att på hemsidan så stod det antal per paket två. Ja, ja, exakt. Ja, du gjorde det. Så att då är det också ett fel. Och vi måste klaga sån där nu. Exakt, för att det här går ju inte. Nej. Fittigt. För både du och jag måste riva. Fittigt. Ja, så det är ett... Men du lär ju ta de här i alla fall. Du lär behöver mer än vad jag behöver. Jag kommer nog bli klar först. Ja. Får vi beställa nya eller klaga. Det här, nu ska vi se. Så det är det. För det ska vara med hållare. Inte bara ett lager. Men det är nog.
Stämmer bra. Åh! Vad gör hon? Saknar mänsklighet. Mau! Ja. Ja, men då så, då är det rätt. Åh! Exakt. Hur många är det i den här? Fick du de här på köpet? Eller? Nej, lugn. Vad är det här då? Det är klåslinjer. Ska jag kolla på den också. Lugn. En, två, sex. Det är sex stycken. Det är bra. En, två, sex. En, två, sex. Köpte jag tändstick? Ser jag seriös ut? Ja, du gjorde det. Ja. Inte fan, var det jag i alla fall. Det är olikt mig att köpa servicedelar. Ja, väldigt. Jag har blivit mina gamla Audi-stick. Jag tar dem! Taget, bara. De var ju nya, sluta. Ja, men det var ju skit. Nej. Det var ju stark. Ja, de var starka, bror. Så lägger vi i den här. Och satan vad rädd jag blev. What the fuck is this? Två stycken. Stuff. Hallå, kom ner. Jag vill grilla dig. Det här är fem stift, det ska du ha. Ja, men jag har ju en femma så att... Packningar, stift, de där. Mm. Varför köpte jag det här? Jag kommer inte ens ihåg. Fett nice, jag köpte nya till min också. Men jag köpte också till skuffet. Du har en sån där, första gången. Sant, jag är inte van med att ha torre. Det här är slavcylinder. Förhoppningsvis. Ja, exakt. Eller så är det teststift. Den är ju för pass liten. Jag vet inte, man kanske renoverar, jävlar. Det kan vara så. Tror du? Okej, men det var vår hal. Bror, du saknar lack här, ja. Du, saker händer. Måste ju klargöra. Det här är mitt. Där. Eller du kommer ut så här. Du kommer gömmas. Och du... Okay. Här ligger den. Här har vi påsen till den här grejen, 100%. 100%. Såja. Det var det mäckande. Åh, jävlar. Hallå, du tappar motor, hallå. Gick mot lagen. Ja, när man inte har centreringsstorn så får man kuka så här. Men när man för snål för att köpa så. Men bara gör så här. Då kommer man vara spänd, men inte... Nej, inte rollspänd. Ja. Nu sitter motorn i. Och sen ska vi in med lådan. Under fordonet. Bakifrån liksom. Vad är det för riktlinjer? Sen kan du byta själva huset. Ska jag gå fram hit? Så mina flickvänster 40 kilo i. Du har fått tagit den själv. Ja, det går själv. Nu ska vi kasta på den över huvudet. Ett, två, tre. Hämta dig, få in. Vart är styrstiftet? Där, jag ska rita till det. Ja. Ja, Sandra, går det för dig? Ja. Upp bak. Upp i bak. Säg. Han är upp i bak. Ja. Vänta, jag ser inte. Där. Kan jag hålla i? Japp. Jag kan dra den. Ja, det är bra. Jag vill gärna komma lite på sidan. Ja. Ja. Det är lugnt, jag håller. Ja, men. Ja, för fan, han ligger där. Jag kan klappa. Kommer han ner. Fimpa det här. Som Micke har. Ja. Mikael. Men jag, just det, jag får inte visa när det han har svetsat. Jag är så här censur. Hallå, för det blir snyggt. Micke, vad ska du göra, Kevin? Vad ska du göra med det här? Jag ska fimpa här. Ja. Så ska jag kasta den här för den är ingen snygg. Jag ska använda den här delen. Den som du har polerat jättefint. Ja. Den ska sitta här. Ja, det ser ut som min 318 alltså. Eftersom det är avkopplat här så kommer jag gå på med 3,5 tum mycket. Jag gjorde den till... Ja, vi är i alla fall klara här. Vi har fått upp växellådan. Men vi lyckades inte lufta kopplingen. Jag vet inte, vi vet, ingen av oss vet vad som är problemet än. Men vi får väl se. Oh, fuck Kevin! No! Jag gjorde saker! Gjorde saker. Gjorde dåliga saker. Jag var nästan glad för en stund att det kom olja uppifrån. Fan. Approximately. Ja, men vi lyckades inte lufta i alla fall. Ingen vet vad det är. Men vi får se. Kevin löser som vanligt. Ja. Jag löser det ikväll. Ja. Kolla. Kör slow motion edit på den här sen när han droppar. Okej. Ett. Droppings, gör.
Den droppar inte. Där. Men fan. Ja, där kommer inte jag hinna med. Varför? Hur fan funkar det här? Sup dudes! André håller inte med. André, berätta! Det är kallt. Du hade sålt din S80. Jajamän! Hur mycket gick det upp i vinst? 163 kronor. Alltså, visste du om alla de där jävla växellådsproblemen och allting? Om bilen? Ja. Nej. Han visste ingenting. Han köpte ju bara, åh, 270 häst, gör det. Och sen får man så här en drös, nu blåser det så här. Man får en drös med kommentarer om att det är turboras och växellådsras och så här standard. Men det gick bra. Men hans gick bra faktiskt. Men det var väl bara en tidsfråga, tills den skulle rasa eller någonting. Så han sålde den för typ samma pengar. Nej, men han fick 160 spänn typ. Men det är vinst. Jag menar, det var ju där du ville. Så du uppfyllde ju ditt mål. News. Update on stuff. Jag har sålt E39. Very sad och sådär. Ja, det är sad, men det är dags för att börja bygga på E36. 528 var i vägen, den tar plats. Jag vet inte, jag hade inte så mycket lust att skruva med den mer. Så nu är det dags för att börja skruva på this beast. Och det första vi ska göra är insuget till ett M50-insug. Precis som jag gjorde förut på 323. Och jag kan ju säga att det är addictive as fuck att göra det. Alltså, jag kan inte köra den här bilen. Det enda jag tänkte på så här, jag måste skaffa M50-insug. För att det är så mycket roligare att köra. Den levererar kraften på ett helt annat sätt än med M52-insuget. Och sen ska vi tvätta den. Det tar för lång tid, Sander. Du får köra en time-lapse. Man sätter tillbaka alla muttrar och skruvar där de ska vara. Slipper man tappa bort dem och kliva på. Sparar man pengar, slipper man köpa nya sen. Man kanske vill starta en egen YouTube-kanal. Det här är inte så jävla svårt. Du vet, jag vloggar. Vad är det? Jag är vlogger. Eller influencer. Vad börjar det? Influencer? Ja. Vad händer då? Ja, du vet, vi har bytt packningen till utan. Men djuret! Så, vad var det jag sa förut? Främst vill jag fokusera på 328 nu. Och helst innan Elmia får igång den liksom. Jag vill bygga om insuget. Jag har ju tagit bort M52-insuget nu. Jag vill bygga om M50-insuget så att allting fortfarande lirar som det skulle ha gjort med ett M52-insug. Det är lite olika hål och kopplingar och så. Jag vill göra det seriöst liksom. Så jag tänker i alla fall nu så vill jag inte plugga vid överventen, utan jag tänkte köra med den i alla fall. Även om det går att köra utan, men jag vet inte, jag tycker att det verkar mer vettigt just i den här bilen i alla fall. Så det är väl planen just nu. Äntligen kan man börja skruva, äntligen är det lite varmare. Jag har fortfarande ingen garage. Hit us up om ni har något billigt garage i närheten av Eskilstuna. Det hade varit fett nice. Ja, men i alla fall, det är det jag tänker göra nu. Och just det, sen har jag köpt ängelögon till min bil. Som jag tänker sätta på här i framtiden, typ snart. Typ nästa video. Vi får se hur långt jag kommer på det här. Nu tänker jag i alla fall plocka undan det där. Göra rent M50-suget. Kolla vad som fattas. Kolla vad som behövs byggas om och sådär. Jag fick i alla fall bort den nu. Samtidigt som jag gör allt det här så tänkte jag faktiskt byta ventilkolspackning, olja och filter och tändstift och allt det där. Jag väntar på mitt sjätte tändstift också, för det kom aldrig. Jag köpte ju som sagt 6. Jag fick 5. Nu tänker jag pausa här. Bygga ihop M50-insuget så att det passar, alltså som ett vanligt insug. Och sen bara byta allt här, göra service, smacka på, få allt att se bra ut, rengöra. Sen djuret. Hejsan, mina kompisarna! Nu är det så att vi tänkte bygga om insuget. Och jag har ju redan visat det en gång, eller ja, visat. Vi visade när vi hade satt ihop M50-insuget på 323. Men vi gjorde det inte så jävla seriöst. Vilket jag tänker göra nu, för att det här M50-insuget, det
ska på 328. Och då vill jag göra det så seriöst som det går. Och det finns två sätt. Antingen så bygger man om med slangar och T-koppling och grejer, så att det går och det funkar. Men för jag vill ha VV-husventen i. Och det kan man inte, eller det hade inte jag förra gången. Då sket vi det, vi hade kört upp ett VV-hus. Eller vi pluggade igen det, förlåt. Och nu tänker jag göra så här. Det här kommer från M52-insuget som man bara kan skruva bort. Och den tänkte jag, för där har du alla originalkopplingar och allting. För att det är lite annorlunda på den här och på M50-insuget, alltså M50-motor. Det jag tänkte göra är att kapa ur här, alltså så att precis så att den här sätter sig så. Så får jag originalkopplingarna till alla slangar och allting, alla anslutningar som sitter på bilen redan. Så jag behöver inte modifiera någonting på bilen, utan den här kommer sitta som original. Så det kan bli jävligt nice. Jag har liksom searchat lite och googlat lite och pluggat massa på vilka sätt man kan göra. Och jag tyckte om det här sättet mest, för att det, även om det känns lite sus och kapa i den här, så känns det ändå som att det är minst strul. Om man får det där tätt, alltså med själva locket, alltså med alla anslutningar, om man får den tät, så tror jag verkligen att det är simplast för att, och mest seriöst för den delen. För att då får du precis som det var innan, med M50, alltså flödet. Du får ju liksom insuget. Så allt kommer vara stock förutom att du liksom har M50-insuget. Så nu tänkte vi göra det i alla fall. Så häng med och kolla. Vi kör och testar. Jag vet inte, det här är fett spontant. Men djur. Det blir ju. Håll i den här för fan. Om vi får recording när jag skadar mig, fett action. Ja, sen så jag knackar i trä, vart är trä? Överallt. Det gick sönder. What? Blue stings! Så, nu har jag kappat bort de här flärparna. Det finns två flärpar där. Alltså, när jag säger flärp, jag menar att det sticker ut en plastbit på de två ställena. Och hela den. Så nu är det helt platt. För att det måste vara när den går på där för att det ska vara tätt. Så, det är gjort. Hejsan! Hej Santo! Hej Santo! Hejdå! Men tack för allt! Jag swishar dig! Och du swishar mig! Är det bra? Ja, jag kan swisha dig istället. Ja, är det bra? Eller alltså, vi kan ju tvärtom. Du vill swisha mer till mig, alltså... Alltså, helt nytta va? Okej! Okay. Djur! När köpte du? Aha, det är julet. Nej, det är inte julet. Jag slängde hennes. S. Ah, ja. Puss, tack för allt! Hej! Så, nu börjar jag med att kapa här. Det här, this is the scary bit fan. Jag är fett nojig, men det kommer säkert gå bra, hoppas det. Men sen har jag ristat in liksom här vart jag behöver gå med drämmen. Så får vi se hur det blir. Wish me luck, man. Okej, okay, en update. Det har gått bra hittills. Har hållit på ett tag nu och slipat och kapat och allting. Haft tusen verktyg. Men det är ganska simpelt så länge man vet vad man gör. Man kan göra det på olika sätt liksom. Som ni ser har jag kapat runt de här. För det är liksom gängorna till själva gasbjället. Så de får man inte röra. Istället så kapade jag bort. Nu är det jättefullt och jag ska kapa bort det snyggare. Men jag ville bara testa så att det funkar, så gjorde det så snabbt som möjligt. Så nu satte jag den på och testade. Och den sitter cool som fan. Nu måste jag kapa bort väggen till de här två så man kan skruva in den. Om jag vet inte om jag har bestämt mig om jag ska skruva in de två eller bara de två yttersta och bara silikonisera och epoxinera. Men i alla fall, det verkar lovande faktiskt om jag ska vara helt ärlig. Jag skulle lätt rekommendera här nu, i alla fall teorin. Alltså du slipper allt strul. Det brukar vara strul med att man vet inte hur man ska göra med motortempgivaren. Man brukar sätta den mellan LMM och luftbälgen eller båda hål liksom i här, men nu får jag ju liksom originalhålet. Jag får alla slangar som behövs till och så tomgångsmotorn kommer sitta där den ska. Allt kommer bra vara exakt som innan, bara att den kommer få ett annat register med M50-insuget. Så alltså funkar det här, då är jag toknöjd. Men jag ville bara uppdatera er på och liksom så här bara visa hur långt jag har kommit. Så efter massor med slipande här ska vi se. Nu har jag slipat ner den och den. Jag tog även bort allting annat.
snygga till det lite. Kanske gör ännu mer sen. Jag måste tvätta den också. Men nu har jag tagit bort alla de där kåporna som inte var... De var bara i vägen liksom. Och här ser ni hur jag gjorde hålet. Och där tänkte jag plugga det här gamla hålet till tomgångsmotorn på en M50. Men jag tänkte kanske ta en av våra gamla hockeypuckar. När vi byggde egna bussningar till 323 så hade vi en över. Att jag sätter den typ så eller någonting. Kanske försöker finlira så att det bara går att trycka in och sen kanske täta med någon jävla någon silikon eller något sånt. Sätta typ så, bara trycka in liksom. Så ni kan se. Det ser fan helt okej ut alltså. I alla fall, det är allt jag hinner göra idag. Jag orkar inte mer, klockan är mycket. Jag har ont i ryggen. Och alla har dissat Benny, så det är dags att se. Ja, men jag är nöjd. Jag är nöjd med min progress och kommer fortsätta imorgon. Jag kommer förmodligen klippa in när jag fortsätter det här. Så vi hörs sen. Oh, så, welcome back. Jag har alltså fortsatt med M50-bygget och tänkte visa er lite vad jag har gjort hittills. Jag har finslipat kanterna, borrat två hål här och gängat så jag kan skruva in this part. Och sen har jag tagit hockeypucken som vi hade förut och anpassat den så att den går in här så jag kan plugga originalhålet till vad heter det? Tomgångsmotorn. Så den ska sitta där, ska limmas på. Eller ja, jag köpte epoxy från Jula och tänkte limma dit. Bara drämma till med ett bra lager runt hela här så det blir tätt och fint. Så det är väl det som är klar, eller kvar. Lite rädd är jag faktiskt, jag är lite nojig. Men det är bara att försöka. Okej, okay, då kör vi. Time of the heat. Heat of the moment. Heat of the time. And so on, and so on. Whoa, whoa. Jag har aldrig blandat så här mycket box i mitt liv. Let's fucking go. Warman, va? Warman. Lukta bränt. Så det ska vara. Heat of the moment. Skruva ner skruvarna. Okej, okay, wow. Wow, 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 wow. Så här ser det ut då. vad ska man säga liksom? Det är epoxy över hela jävla insuget. Men det är i alla fall... Det verkar i alla fall tätt just nu. Jag tänker dra någon gång till på alla hål där jag inte liksom har lyckats plugga. Så, we are back at it. Som ni ser, allting klart. Allt är limmat. Allt är på. Allt är fast. Motortempgivaren ska sitta här liksom. Så, smack. Behållaren. Vevsvänt. Så, där sitter den. Verkar ju funka. Nu återstår bara montering av M50-packningarna. Det ska bli väldigt kul att se hur bra det här funkar. Jag tänker ju fixa en adapterplatta tror jag. I värsta fall får jag lägga ett lager silikon här liksom. För att det ska hålla tätt. För att det är också en skillnad på M50 och M52-insug. Som jag sa förut har jag pluggat här också. Den sitter stenhårt. Allt sitter stenhårt. Det verkar tätt. I värsta fall är det inte tätt, ja, men då får jag slänga på lite silikon. Men just nu sitter den liksom bara med epoxy och den, alltså, den är stum. Så jag har faktiskt hopp för det här. Alla hålen är ifyllda, det finns ingenting som borde läcka, i alla fall som man inte ser. Men innan vi monterar det här, eftersom insuget är borta på bilen, så finns det faktiskt rum för att göra massa andra saker. Jag tänkte rengöra under insuget. Det är massa det är liksom dammigt och smutsigt och det finns sand och grejer. Och även byta ventilkåspackning som jag sagt förut. Så vi får pausa lite med M50-insuget. Om vi inte till slut ser hur det blir med M50-insuget, då rekommenderar jag att prenumerera om ni inte har gjort det. Så får ni se det i nästa video. Men nu
ska jag faktiskt fokusera på ventilkåpspackningen och installera klart Angel License. Det kommer en video på det med. Men tills dess, ni får ha det så bra. Likea, prenumerera, följ oss på Instagram och Snapchat, det är också nice. Jag lovar er fler videos i fortsättningen. Det kommer vara bättre väder. Skönare att skruva tänker jag bara, för att det är så kallt annars. Så det blir skitbra tror jag. Vi hörs.